ሻሎም ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም ሻሎም ግጽ ፈሻምሊን ግጽ ፍሪድ ወርሜር ሎም ድማ ሀብት ሁሉ ጊዜ ዝበለጸ ቃል ነድበለጸ መዓልት ድብል ፕሮግራም ሒዝና ንመጽእ ምስሓውና ሴም ካብ ናይ ሲአርጂ ስቱዲዮ አናሃኹም ሰላሐዲን መጺና ኣለና ወደ ሃሪ ፕሮግራም በስተ ኡደት ፈለን በስተ ዳገን ሜር ብሩደስ ሳላዲኖ ብሩደሰም ሎም እንካፈሎ ቃል ምግዛእ በክርስቶስ ኢየሱስ ስብል እዩ وداغنس ord som vi kommer kolla på är regera genom Jesus Kristus. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ሮሜ ምዕራፍ 5:17 när Guds ord förklarar i Romarbrevet kapitel 5 vers 17 ሞት በተአበሳ እተሓደ በተሓደ ካብ ገዘአ እቶም ትርፍ ጸጋን ውህበት ጽድቅን እተቀበሉ ከዓ በተሓደ ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ህይወት ኣዝዩ ብዙሕ ክገዝኡ እዮም. Det står för om döden kom att regera efter en endas fall genom denne enda, hur mycket mer ska då inte den som tar emot den överflödande nåden och rättfärdighetens gåva få regera i liv genom den enda Jesus Kristus. Wow, ريخم كريستنا حجي أب يسوع كون كامجزاي. Sen det kristna livet är att regera i Kristus redan nu. مخنياتو حجي مسؤول أبي من أملاك تقوميتنا هنا. Och det är för att redan nu vi är satta i Guds högra sida genom honom. بخالا الزراربا بزلعلو كل زخون السلطان ناي كريستوس أبو حجي بقو أمدر خنجز منجستن كهناتن غيرون ناي. Så med den här mäktiga kraft som finns i honom och i oss har vi fått rätten att regera redan i den här världen som präster och kungar. أبيوت كتجوز أطرح ده كونيلو أزي بزح كتجوز يخمينا تباهلنا. Det står inte bara att ni ska bara regera lite, så regera mycket. مخنياتو نجستات ببهري جزاتيو. Och det är för att kungar i sig själv är regerande. እግዚአብሔር አምላክ ዝገዝ ህይወት ስለዛሃበና መንግስትን ካህናትን ገበር ካዮሚሉ Eftersom Gud har gett oss en makt som regerar, det är därför han har kallat oss att jag har gjort er till präster och kungslig präster. ريخم أبز حج زلنا يو جيزي نحنا أب كريستوس كوينا أب هيوت نجزء لجيزي إن هذا لنا. Den här tiden vi är i, det är ett liv där vi regerar i Kristus. ده حراي جنب بيت كريستيان مستنى تقعد كلا أي جيزي مسجويتها مستملسنا دم شح عمد دم مسجويتها مدرخاش وخاخ نجزينا. Men sen när församlingen har blivit uppryckt och när vi kommer tillbaka så kommer vi få regera i 1000 år med Kristus. حججن أريدتنا يمجزء هيوت جميرنا ينا. Men redan nu har vi redan startat det här regeringlivet. مصحف قدوس سلة مسؤولنا نجزء هيوت كزارب كله أبرأ عسرات أصل شديش تخمزيل الله. När Guds ord pratar om det här regeringstiden med honom senare, den talar sig uppenbarelseboken 26. كمزيل الله. أبت قدامي تنسأي عدل زلوا بتوون قدوسن إيو ناي أملاخ ناي كريستوس كهانات كخونو مسؤون شح عمد كنوكسو إيو منبر أتخالى أي موت أبزي أتوم سلطان يولون. Uppenbarelseboken kapitel 20 vers 6 det står: Salig och helig är den som har del i denna första uppståndelsen. Över dem har han den andra döden inget makt, utan det ska vara Guds och Kristi präster och regera med honom i 1000 år. إذا شح عمد دبلو زلو بيت كريستيان كان مدر مستنطقت ناي شوعات عمت مكرا مسكونه دحرت ناي شوعات عمت مكرا ناي مدري تمليسنا مس كريستوس نغوزي. Så det här 1000 året som Bibeln pratar om här, det är när församlingen har blivit uppryckt och de här 7 åren har kommit och plågor och sen att vi har kommit tillbaka. ግን እቲ ሽዑ ኣብቲ ናይ ሸሕ ዓመት እንነብሮ ናይ ምግዛእ ህይወት ኦሬዲ ሕጂ ኣባና ኣሎት ህይወት Men det livet som man kommer få då redan för att regera 1000 år, det har vi redan fått nu. ስለዚ ሕጂ ኢና ናይ ምግዛእ ህይወት ክንላመድ ኣለና. Så det är redan nu vi behöver lära oss att leva det här livet i att regera. ኣብ ህይወትኩም ብጀካ ምግዛእ ንኻል ኣይትቀበሉ. Så i era liv acceptera inget annat än att regera. ኣብ ኩሉ ነገር ብጀካ ክትመልኩ ንኻል ነገር ኣይትቀበሉ. Så acceptera inget annat i era liv än att regera i alla områden. ስለዚ ካብቲ ሓደ ኣብ ህይወት ንገዝአሉ ከም ነገስታት መጠን ድማ በቃል ኣፍናይ. Och en av de sätten som gör att vi kan regera i våra livsomständigheter runt omkring oss, det är genom våra ord. ሓይሊ ንጉስ ኣብ ኣንደቦት እዩ. En kungs auktoritet är hans ord. ስለዚ ንጉስ ንቃሉ ብጣዕሚ ፈልጦ እዩ ሓይሉ. Och en kung är väldigt medveten om hans ords auktoritet. ስለዚ ንጉስ ኩሉ ግዜ ብኣፉ ይገዝእ. Och det är därför en kung alltid regerar genom sitt ord. ከምዞም ካልኦት ሰባት ድጽዕርዎ ላዕልን ታሕትን ድብልኹም ኢኮነ ንጉስ ሓይሉ ብኣፉ እዩ. Han är inte som andra personer som kämpar höger och vänster, utan han vet att hans makt är hans ord. ናይ ቃሉ ስልጣን ስለዝፈልጥ ሓንቲ ቃል እንተ ኣውጽዩ ሃገር ሙሉ ኸላዓል ከም ድኽእል ፈልጥ እዩ.
Eftersom han är medveten om den auktoritet han har, han vet att om han tar ut ett ord att han kan skaka om en hel land. ሓንቲ ቃል እንተዳ ኣውፂኡ ኩሎም ሰራዊት ነቲ ቃል ንብፍጻም ላዕልን ታሕትን ከም ዝብሉ ልፈልጥ እዩ Han är medveten om när han talar ut ett ord, alla han som i hans tjänst kommer jobba hårt för att få det uppfyllt. ስለዚ ንጉስ ቃል ይደውፅ Så en kung talar ut ett ord. ቃሉ ድማ ነቲ ዝበሎ ንምፍጻም ነቶም ኣብ ታሕቲ ዘለዉ ንኩሎም ኣብ ጻዕሪ የትዎ Och genom det ordet han har sagt, han får alla hans tjänster att vara verksamma för att fullborda det. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ቃል ንጉስ ስልጡን ይልዎ Det är därför Guds ord säger, kungens ord är väldigt auktoritär. እሞ ኣነ ንስኹምን ድማ ነገስታት ተኾይና Så om jag och du är kungar, ኩሉ ነገር ንሰናይና ከም ድሰርሕ ንሰናይና ንኽሰርሕ ድማ ኣብ ጻዕሪ ከም ድኣቱን ከም ድጎይን ንገብሮ በቓል ኣፍና እዩ så om vi gör att allt det bästa ska vara framför oss och i våra liv, det är genom våra ord. ኦ ሃሌሉያ ብኣፍኩም ግዝኡ Så regera genom era ord. ንበረኸት ጥራሕ እመኑ Lite endast på välsignelse. ንስሓቕ ጥራሕ እመኑ Lite endast på skratt. ንሓጎስ ጥራሕ እመኑ Lite endast på glädje. ንምፍራይ ጥራሕ እመኑ Lite endast på för att vara fruktsamma ኣብኡ ከዓ ግዝኡ och regera i det. ገዛእቲ ኢኹም Ni är regerare. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.